Det här blir faktiskt sista filmen på Peloponnesos innan vi lämnar och åker över till centrala Grekland, till fastlandet igen. Ja, vi har ju lämnat kusten nu och är på väg upp till en stad som ligger ungefär 60 kilometer härifrån, uppe i bergen. Vi tycker ju om de här lite mindre vägarna för att det är mycket lugnare också. Ja, det andra vägar, större vägar, det är som att åka på autobahn. Om jag förstorar det lite skill. Att man ser inte så mycket där och det ska gå så fort överallt. Här kan man glida fram. Man är inte i vägen för några andra bilar egentligen heller. Och så hinner man se, och man ser mycket mer. Det är trevligare. Ja, och det är ju roligt att även den som kör hinner vara med och titta lite grann. Annars är det liksom jag som sitter bredvid som hinner se och uppleva mer. Så därför tycker vi om det här. Vi kommer faktiskt till en lite större väg nu. Men inte så stor så att det stör. Det här är nya vägar för oss också. Och jag vet att en av de gånger vi var här, jag tror att det var 2004, så var det väldigt mycket bränder här uppe i bergen. Så jag tror att våran känsla för det här området blev lite förstörd, lite avskräckt. Det var inte någonstans man ville åka, för överallt så såg vi hur det rök och hur det stod brandbilar och ja, vissa vägar var avstängda, så att vi höll oss efter kusten av den orsaken också. Så det är roligt att få se hur det ser ut här uppe också, tycker vi. Det är väldigt grönska här också. Och just här så kan vi inte nu i alla fall se att det har varit några bränder på senaste åren, för då skulle man ha sett det i de här bergsluttningarna. Vi är alltså på norra Peloponnesos, ganska rakt sydost från Patras. Här tror jag vi har vatten, David. Ja. Får du bestämma dig om du ska svänga av här eller inte. Kan man köra där? Var? Nu var det ju ett dike här. Vi hittade vatten här, men det visar sig att det är en bil som har parkerat på själva vägen, så vi måste flytta oss så den här farbrorn kommer ut. Det var ju inte så bra. Ja, nu kan du köra upp där, tänkte han, och kanske. Tror du? Jag vet inte. Maybe. Ja, det gick visst bra det här. Här inne i vattnet. Var? Så här ska vi ta vatten då. Ja, jag ska gå ut, vänta lite. Det var inte bara på ett ställe där rann vatten. Ni ska få se, här också rinner det. Och nu är vi ju uppe i bergen, så här är ju fint källvatten. Här också rinner det.
Och så här ser det ganska ofta ut i kurvor så här. Inte alltid att det står en bil parkerad som man inte kan köra ut. Jag vet inte hur smart det var. Jag vet inte hur smarta vi heller var som körde in här, men nu blev det så. Vi får se. Jag får väl guida han annars. Kommer det nu röra på andra ställen då? Ja. Ska göra en liten vattentest här. Gott. Inte jättekallt. Men Ingen bismak. ingen bismak. Jättegott. Jag ska fylla upp i vattentanken. Åh. Skål. Nu har vi vattentankarna fulla och extra dunken också som vi fyller. Ser ni snön där uppe mellan träden? Platsen där vi har stannat heter Kataraktis med svenskt uttal och ligger då som sagt på vägen upp mot Kalavrita. En fin väg. Om någon undrar så har vi aldrig köpt vatten på någon affär här, utan vi har alltid tagit vatten på sådana här ställen. Och det är helt okej och fräscht vatten. Så det finns inget skäl att köpa vatten på flaska, tycker vi i alla fall. Får se om jag får följa med nu. Får jag följa med? Han nickar. Då gör jag det. Tack, det var snällt att jag får följa med. Nu fortsätter vi. Sådana här träd och när det är lite kafé. Ja. Det har man jag har någon minnesbild av något sånt. Ja. Men vi har sett det förut så att Ja. här har vi det ju inte, för här Nej. har vi aldrig kört. Men det är nog ganska vanligt att det står så här. Det verkar vara så att man har byggt kaféerna ganska ofta i kurvor och där det då är träd. För det man efterfrågar ofta är ju skugga. Ja. Så vi tycker vi känner igen oss fast vi inte har varit här. Och det vet vi med säkerhet denna gång i alla fall. Ibland är det lite tveksamt med vårat minne. Kanske ni börjar undra vart vi är på väg. Har ni hört talas om järnvägen som går mellan Diakopto och Kalavrita? Nej, okej. Ja, men så här är det. Det finns en järnväg som man kan åka. Turen tar ungefär 60 minuter och då åker man ifrån havet från längst ner i Diakopto och upp till Kalavrita som ligger då uppe i bergen. Och det är dit vi nu kommer först. Den här järnvägen är spektakulär och man säger att den är väldigt sevärd. Den går genom raviner, den går genom grottor och det är otroligt vackert. Vi valde att inte göra den resan den här gången i alla fall. Lite grann också för att vi hade åkt hela dagen och vi är inte så det superpigga att ställa bilen någonstans för att sen man ska åka tillbaka och hämta den.
Så ja, det blev inte så den här gången. Men vi måste ju säga att vägen som vi åkte var ju också magiskt vacker. Nu har vi alltså åkt igenom Kalavryta och är på väg ner mot Diakopto. Och det är väl ungefär 18 kilometer typ när man åker efter vägen som vi gör. En liten kul grej tycker jag det är att Kalavryta är också känd för att vara en skidort. Alltså under vinterperioden mellan december och april så åker man hit och åker skidor. Byn ligger alltså vid ett berg som heter Helmos. Och där så finns det då 12 kilometer pister, det finns 8 liftar och den högsta punkten är 2340 meter. Det är ju lite festligt. Whenever you're down, out in the cold, faithless and dark, your story's untold. Come take my hand and walk there with me. I know a place where we can be free. There is a light shining for you, guiding your way, helping you through. And shadows and gloom are all that you see. We'll find a place where we can be free. From the mountain top down to the deepest valley, hear a voice calling you. It's the rising sun shining in the darkest alley. Can't you see you will be free? I have been far, I have been wide, searching for peace, somewhere to hide. Now I am free, open and pure, fearless and babe, I am secure. There is no dark that can't be lit. We'll find a way if we just commit. We are one. There is no them and us. Together we Kolla där nere. Vi måste bara ut och filma lite grann. Fast det var svårt att köra över här. Alltså David, det här var väl någonting. Kolla ner över. Ja, vi ska kolla, absolut. Men gå inte för långt ut för det kanske rasar då. Ja, men alltså du är så... Oh my goodness! Oj, oj, oj! Det här är ju bara grus som ligger. Ja, det känns som att man inte vill gå så nära kanten. Men så fint. Ser ni där nere? I have been far, I have been wide, searching for peace, somewhere to hide. Now I am free, open and pure, fearless and babe, I am secure. There is no dark that can't be lit. We'll find
så alla små odlingar. Och här var det väldigt mycket nyplantering utav olivträd. Han väntar snällt på mig medan jag försöker fånga de fina vyerna. Men vad gör man inte för en bra semesterfilm? We'll find a way if we just commit. We are one. There is no them and us. Together we're strong. Together we're free. From the mountain top down to the deepest valley. Hear a voice calling you. Bergen man ser nu på andra sidan, det ligger ju alltså på fastlandet eller centrala Grekland. Och där åkte vi ju då för några veckor sedan. Är vi framme efter en hel dags åkande och vi sitter nu nere vid havet och det är varmt och skönt och om någon timme så går solen ner. Så tack så mycket för att ni har följt med oss och hoppas att den här turen över berget var någonting som ni också gillade. Så gör ni det så gilla gärna och kom ihåg att kommentera och prenumerera inte så. Är väl det bra? Eller hur David? Det kostar ingenting. Det är gratis visst, Ja, säger de. så är det. Så tack för oss och ha det bra så ses vi igen.